need to set up the page though. Oh, it costs half as much things in my pocket. Oh, yeah, I've got this magic token on top of the slayer. Jävla gult. Det är så jävligt funnigt alltså. Okej, jag igen. Då fick jag ju... Jag ska betala en gång i bronskosten så. Det är väldigt bra.
I
I
Thank you.